Lektion 1. Schemaläggning av tillgänglighet. För imorgon har vi säkert lediga platser för morgondagens möte. Det är jättebra, John. Det är viktigt att ha flexibilitet i schemaläggningen för att tillgodose alla. Absolut. Vi vill se till att alla kan delta och bidra till mötet. Vilka tidsalternativ har vi för morgondagens möte? Vi har 3 tidsluckor tillgängliga. 9:00, 13:00 och 15:00. Vilken fungerar bäst för dig? Jag föredrar klockan 1 p.m. Det ger mig tillräckligt med tid för att avsluta mina morgonuppgifter. Låter bra. Låt oss schemalägga mötet till klockan 13 imorgon då. Perfekt. Jag markerar det i min kalender. Kommer mötet att hållas personligen eller online? Vi kommer att ha ett online-möte eftersom vi arbetar på distans just nu. Det fungerar för mig. Online-möten är praktiska och sparar restid. Verkligen. Det är effektivt och gör att vi kan ansluta oavsett våra fysiska platser. Finns det några specifika ämnen eller dagordningspunkter som vi bör förbereda inför mötet? Ja, vi kommer att diskutera den kommande projekttidslinjen och tilldela uppgifter. Förstod det. Jag kommer att se till att granska projektdetaljerna och vara beredd med eventuella frågor. Det skulle vara jättebra, Anna. Dina synpunkter och insikter är alltid värdefulla. Tack, John. Jag ser fram emot mötet och samarbetet med teamet. Likaså, Anna. Det är alltid produktivt och inspirerande att arbeta tillsammans mot våra mål. Jag uppskattar det samarbete och stöd vi har inom vår organisation. Absolut. Vi är starkare när vi arbetar tillsammans och utnyttjar varandras styrkor. Det är skönheten i ett effektivt samarbete. Vi uppnår mer när vi kombinerar våra ansträngningar. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss göra morgondagens möte till en framgång och föra vårt projekt framåt. Låter som en plan, John. Morgondagens möte kommer att vara ett steg närmare våra gemensamma mål. Jag är glad att vi är på samma sida, Anna. Imorgon är vi på ett produktivt och effektivt möte. Skål för det, John. Låt oss få ut det mesta av vår tid tillsammans och uppnå fantastiska resultat. Absolut, Anna. Vi ses på mötet imorgon. Lektion 2. Kulturella skillnader. Det är fascinerande att se hur kulturella skillnader formar våra perspektiv. Absolut, John. Varje kultur ger unika värderingar och sätt att se världen. Det är intressant hur något kan betraktas som artigt i en kultur men oförskämt i en annan. Det är sant, John. Gester och seder kan variera mycket mellan olika kulturer. Kan du ge mig ett exempel på en kulturell skillnad som du tycker är spännande, Anna? Ett exempel är begreppet personligt utrymme. I vissa kulturer föredrar människor att stå närmare under konversationer, medan andra värdesätter mer avstånd. Det är spännande, Anna. Det är viktigt att vara medveten om dessa skillnader för att undvika missförstånd. Definitivt,
John. Att vara medveten om kulturella nyanser hjälper till att främja bättre kommunikation och respekt. Jag håller med. Det är viktigt att närma sig kulturella skillnader med ett öppet sinne och vilja att lära sig. Absolut, John. Att omfamna mångfald berikar vår förståelse för världen. Har du stött på några kulturella skillnader som har förvånat dig, Anna? Ja, John. När jag reste till Japan blev jag förvånad över deras betoning på artighet och respekt i sociala interaktioner. Det är intressant, Anna. Det är viktigt att anpassa sig till sederna på de platser vi besöker. Ja, John. Att visa respekt för lokala seder och traditioner är ett sätt att uppskatta kulturen. Finns det några universella värden som överskrider kulturella skillnader? Ja, John. Värden som vänlighet, ärlighet och medkänsla värderas ofta över kulturer. Det är lugnande, Anna. Det är bra att veta att vissa värden kan överbrygga kulturella luckor. Absolut, John. Att hitta gemensam grund hjälper till att bygga kontakter och främja förståelse. Hur kan vi utbilda oss om olika kulturer och deras perspektiv? Ett sätt är att läsa böcker eller titta på dokumentärer om olika kulturer, John. Det är ett bra förslag, Anna. Det gör att vi kan få insikter i olika perspektiv. Ett annat sätt är att delta i samtal med människor med olika kulturell bakgrund. Jag håller med, Anna. Utbyte av erfarenheter och idéer kan bredda våra horisonter. Lektion 3. Spännande bergsäventyr. Berg. Det låter spännande. Har du mött några spännande upplevelser under din senaste bergsresa, Anna? Absolut, John. Bergen erbjuder hisnande skönhet och spännande äventyr. Berätta om en av de mest minnesvärda ögonblicken från din resa. En av höjdpunkterna var att nå toppen av en utmanande topp. Känslan av prestation var otrolig. Det måste ha varit en spännande upplevelse. Hur förberedde du dig för en så krävande stigning? Jag tränade i veckor i förväg med fokus på uthållighet och styrketräning. Det var viktigt att vara fysiskt förberedd. Jag kan föreställa mig. Att klättra berg kräver en hög nivå av kondition och mental motståndskraft. Verkligen. Den mentala aspekten är lika viktig. Det handlar om att driva igenom utmaningar och vara beslutsam. Var det några oväntade hinder som du var tvungen att övervinna under klättringen? Ja, vi mötte en plötslig snöstorm nära toppen. Det gjorde leden hal och sikten var dålig. Det låter utmanande. Hur lyckades du navigera genom stormen? Vi förlitade oss på vår bergsklättringsutrustning och följde markörerna längs leden. Det krävde extra försiktighet och lagarbete. Teamwork är avgörande i sådana situationer. Det är viktigt att stödja och se upp för varandra. Absolut. Vi var tvungna att kommunicera effektivt och fatta beslut som ett team för att säkerställa allas säkerhet.
Hade du några ögonblick av rädsla eller tvivel under klättringen? Det fanns stunder av tvivel, särskilt när man stod inför branta klippor eller oförutsägbart väder. Men jag påminde mig själv om mina förmågor och höll mig fokuserad. Att övervinna rädsla och tvivel är en betydande prestation i sig. Det visar styrka och beslutsamhet. Definitivt. Berg lär oss värdefulla lektioner om motståndskraft, uthållighet och självförtroende. Jag kan se varför bergsklättring är en så spännande och transformerande upplevelse. Det är det verkligen, John. Bergen har ett sätt att tänja våra gränser och avslöja vår inre styrka. Skulle du åka på ett annat bergsäventyr i framtiden, Anna? Absolut. Jag planerar redan min nästa bergsexpedition. Bergens lockelse är oemotståndlig. Det är fantastiskt, Anna. Jag beundrar din äventyrliga anda och villighet att omfamna utmaningar. Tack, John. Livet är tänkt att levas till fullo, och bergsäventyr ger glädje och skönhet till vår resa. Jag kunde inte hålla mig mer, Anna. Här är mer spännande bergsäventyr och de lektioner de ger. Skål för det, John. Låt oss fortsätta utforska bergens underverk och tänja våra gränser. Verkligen. Anna, låt oss ge oss ut på nya bergsäventyr och skapa oförglömliga minnen längs vägen. Lektion 4. Examensångest och korta pauser. Tentamen kan vara stressande. Anna, hur hanterar du examensångest? Det är viktigt att hitta strategier som fungerar för dig. En sak som hjälper mig är att ta korta pauser under mina studiesessioner. Det är intressant. Hur ofta tar du pauser och hur länge? Jag brukar ta en kort paus var 45 minut till en timme. Det tar cirka 5 till 10 minuter att ladda och slappna av mitt sinne. Vad gör du under dessa pauser för att få ut det mesta av dem? Jag försöker engagera mig i aktiviteter som hjälper mig att slappna av och ta tankarna från att studera. Jag kan sträcka mig, lyssna på musik eller gå en kort promenad. Det låter som ett bra sätt att uppdatera ditt sinne och förhindra utbrändhet. Absolut. Att ta pauser gör att jag kan behålla fokus och förhindrar trötthet från att sätta in. Har du några tips för att få ut det mesta av korta pauser? Ett tips är att undvika att kolla din telefon eller fastna i sociala medier. Gör istället något som verkligen slappnar av och förringrar dig. Det är en bra poäng. Det är lätt att bli distraherad av våra enheter under pauser. Ett annat tips är att ställa in en timer för din paus så att det inte tar för mycket tid från att studera. Tidshantering är avgörande när det gäller studier. Att ställa in en timer kan hjälpa till att upprätthålla en balans. Exakt. Det handlar om att hitta den balansen mellan fokuserad studietid och att ta nödvändiga pauser. Tycker du att korta pauser hjälper till att minska din tentaångest? Ja, det hjälper definitivt. Genom att ge mig själv regelbundna pauser känner jag mig mindre överväldigad och mer i kontroll över mina studiesessioner. Det är fantastiskt att höra. Att hantera examensångest är viktigt för att prestera på ditt bästa.
Absolut. Det är viktigt att prioritera egenvård och skapa en studierutin som fungerar för dig. Finns det några andra strategier du använder för att hantera examensångest? Ja, förutom pauser tränar jag också djupa andningsövningar och positivt självtal för att lugna mitt sinne. Djup andning och positiva bekräftelser kan vara kraftfulla verktyg för att hantera stress. Det är de verkligen. Det handlar om att odla ett positivt tänkesätt och tro på dina förmågor. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Jag är säker på att många studenter kommer att tycka att dessa tips är användbara. Du är välkommen, John. Jag hoppas att dessa strategier kan göra studier och tentor lite mindre skrämmande för andra. Jag är säker på att de kommer att göra det. Här är effektiva studievanor. Hantera examensångest och uppnå framgång. Skål för det, John. Låt oss stödja varandra och erövra dessa tentor med förtroende. Absolut, Anna. Tillsammans kan vi övervinna tentaångest och utmärka oss i våra akademiska sysslor. Lektion 5. Intensiva träningspass och bygga styrka. Anna, jag hörde att du har tränat intensivt på sistone. Hur lyckas du hålla pulsen uppe under dina träningspass? Det handlar om att integrera högintensiva övningar i min rutin, John. Det är det som får min puls upp och gör den ganska intensiv. Det låter utmanande men effektivt. Kan du ge mig ett exempel på en högintensiv övning du gör? En övning jag älskar är burpees. Det är en helkroppsrörelse som kombinerar konditionsträning och styrketräning. Det får verkligen mitt hjärta att pumpa. Burpees är tuffa, men de arbetar med flera muskelgrupper. Hur många brukar du göra under en session? Jag siktar på uppsättningar med 10-15 burpees, med korta vilointervall däremellan. Det håller intensiteten hög och får mig att tänja mina gränser. Det är imponerande, Anna. Jag kan föreställa mig hur utmanande och givande dessa träningspass måste vara. Det är de definitivt, John. Intensiv träning driver mig till mina gränser och hjälper mig att bygga styrka både fysiskt och mentalt. På tal om styrka, vilka andra övningar gör du för att bygga övergripande styrka? Jag införlivar övningar som knäböj, deadlifts och armhävningar i min rutin. Dessa sammansatta rörelser riktar sig till flera muskelgrupper och hjälper till att bygga styrka. Sammansatta övningar är bra för att bygga funktionell styrka. Hur ofta tränar du för att se framsteg? Jag tränar cirka 4-5 gånger i veckan, vilket ger min kropp tillräckligt med tid att vila och återhämta sig mellan sessionerna. Vila och återhämtning är avgörande för muskeltillväxt och förebyggande av skador. Har du några tips för återhämtning? Absolut. Jag prioriterar sömn och ser till att få tillräckligt med vila. Dessutom inkluderar jag stretching och skumrullning för att hjälpa till med muskelåterhämtning. Det är ett heltäckande tillvägagångssätt för återhämtning. Det är viktigt att ta hand om våra kroppar efter intensiva träningspass. Definitivt. John, att ta hand om våra kroppar gör att vi kan fortsätta utmana oss själva och göra framsteg. Har du märkt några andra fördelar med dina intensiva träningspass och styrketräning? Absolut.
Bortsett från att bygga fysisk styrka känner jag mig mer energisk, självsäker och fokuserad på andra områden i mitt liv. Det är fantastiskt, Anna. Det är fantastiskt hur träning kan ha så positiva effekter på olika aspekter av vårt välbefinnande. Det är det verkligen, John. Motion handlar inte bara om fysisk kondition utan också om mentalt och emotionellt välbefinnande. Jag inspireras av ditt engagemang och de resultat du har uppnått genom dina intensiva träningspass. Tack, John. Det handlar om att hitta övningar och rutiner som utmanar och motiverar dig personligen. Tja, du har verkligen motiverat mig att införliva mer intensitet och styrketräning i mina träningspass. Jag är glad att höra det, John. Låt oss fortsätta driva oss själva och njuta av fördelarna med intensiva träningspass tillsammans. Absolut. Anna. Här är för att utmana våra gränser, bygga styrka och omfamna kraften i intensiva träningspass. Skål för det, John. Låt oss fortsätta växa starkare, både fysiskt och mentalt, genom våra fitnessresor. Verkligen. Anna. Låt oss fortsätta sträva efter storhet och inspirera andra längs vägen. Lektion 6. Biluthyrning och försäkringsskydd. Anna, jag hörde att du hyrde en bil nyligen. Fick du försäkringsskydd för det? Ja, jag såg till att få försäkring från uthyrningsföretaget. Det är viktigt att ha den sinnesfriden. Absolut. Olyckor kan hända och att ha försäkringsskydd kan spara dig från oväntade utgifter. Det är sant. Det är bättre att vara förberedd och skyddad, särskilt när du kör ett hyrfordon. Har du valt det grundläggande försäkringsskyddet eller valde du ytterligare täckningsalternativ? Jag bestämde mig för att gå med de extra täckningsalternativen. Det kan kosta lite mer, men det ger ett bredare skydd. Det är ett klokt val, Anna. Ytterligare täckning kan vara fördelaktigt, särskilt om du planerar att köra i okända områden. Exakt. Jag ville försäkra mig om att jag har täckning för eventuella skador eller olyckor. Har du också kollat om din personliga bilförsäkring täcker hyrbilar? Ja, det gjorde jag. Min personliga bilförsäkring ger inte täckning för hyrbilar, så jag visste att jag var tvungen att få det separat. Det är bra att veta. Många antar att deras personliga försäkring täcker hyror, men det är inte alltid fallet. Ja, det är viktigt att kontakta din försäkringsleverantör för att förstå dina täckningsalternativ. Förklarade uthyrningsföretaget detaljerna i försäkringsskyddet för dig? Ja, de gav mig all nödvändig information och svarade på mina frågor angående täckningen. Det är jättebra. Det är viktigt att ha en tydlig förståelse för vad försäkringen täcker och eventuella begränsningar. Absolut. Det hjälper att känna till villkoren för att undvika överraskningar senare. Förutom försäkring, tillhandahöll uthyrningsföretaget några ytterligare tjänster eller förmåner. Ja, de erbjöd vägassistans vid eventuella haverier eller nödsituationer under hyresperioden. Väghjälp kan vara en livräddare, särskilt när du befinner dig på en okänd plats. Definitivt.
Det ger mig sinnesfrid att veta att hjälp bara är ett telefonsamtal bort om något går fel. Var du tvungen att betala en deposition när du hyrde bilen? Ja, jag var tvungen att tillhandahålla en deposition vid uthyrningstillfället. Det är standardpraxis för de flesta biluthyrningsföretag. Det är viktigt att ta hänsyn till säkerhetsdepositionen när du budgeterar för din hyra. Absolut. Det är ett tillfälligt stopp på dina medel, så det är viktigt att planera därefter. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet, Anna. Det är bra att veta om biluthyrning och försäkring. Du är välkommen, John. Jag hoppas att denna information kan hjälpa andra när de hyr en bil i framtiden. Jag är säker på att det kommer att göra det. Här är säkra och trevliga resor, oavsett om det är i våra egna bilar eller hyrda fordon. Skål för det, John. Låt oss prioritera säkerhet och skydd när vi är på väg. Absolut. Anna, låt oss alltid köra ansvarsfullt och fatta välgrundade beslut för vår sinnesfrid. Lektion 8. Resor och kulturell berikning. Anna, jag har alltid beundrat din passion för resor. Att se världen är verkligen berikande, eller hur? Absolut, John. Att resa gör att vi kan utforska olika kulturer, bredda våra perspektiv och skapa varaktiga minnen. Jag kunde inte hålla mig mer. Varje gång jag besöker en ny plats känner jag att jag lär mig något nytt om världen och mig själv. Det är skönheten i resor. Det öppnar våra sinnen för nya upplevelser och hjälper oss att uppskatta mångfalden på vår planet. Har du ett favoritresmål som lämnade ett djupt intryck på dig? Det är svårt att välja bara en, men jag måste säga att besöka Kyoto, Japan var en transformativ upplevelse för mig. Vad gjorde Kyoto så speciellt för dig? Kyoto är genomsyrat av historia och tradition. De gamla templen, fantastiska trädgårdar och teceremonier var otroligt fängslande. Det låter fantastiskt. Det är fascinerande hur olika delar av världen har sina unika kulturskatter. Absolut. Det är därför jag tror att resor är en form av utbildning. Det lär oss om världen på ett sätt som böcker inte kan. Jag kunde inte hålla mig mer, Anna. Att uppleva olika kulturer på egen hand är en verkligt uppslukande och upplysande upplevelse. Och det behöver inte vara avlägsna destinationer. Även att utforska vårt eget land kan vara lika berikande. Du har rätt. Ibland förbiser vi den skönhet och kulturella rikedom som finns precis i vår egen bakgård. Det är därför jag försöker utforska lokala attraktioner och dolda pärlor när jag kan. Har du några tips till någon som vill börja resa men är osäker på var du ska börja? Börja smått. John. Välj en närliggande destination som intresserar dig och planera en kort resa. Det är ett bra sätt att doppa tårna i resvärlden. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Det är viktigt att ta det första steget och bygga upp ditt självförtroende som resenär. Exakt. När du får mer erfarenhet kan du gradvis våga dig ut till mer avlägsna och exotiska platser. Vad skulle du säga är den mest värdefulla lektionen du har lärt dig genom dina resor?
En av de mest värdefulla lärdomarna jag har lärt mig är vikten av anpassningsförmåga och omfamna det okända. Att resa kräver verkligen flexibilitet och förmågan att navigera i okända situationer. Ja, det lär oss att gå ut ur våra komfortzoner, vara resursstarka och uppskatta skönheten i spontanitet. Jag kan se hur resor kan vara en transformativ och livsförändrande upplevelse för många människor. Det är det verkligen, John. Det breddar våra horisonter, främjar empati och skapar kontakter med människor från olika samhällsskikt. Väl, du har verkligen inspirerat mig att ge mig ut på fler reseäventyr och omfamna de berikande upplevelser de erbjuder. Jag är glad att höra det, John. Världen väntar på att utforskas, och det finns så mycket att upptäcka och lära sig. Här är glädjen att resa, skönheten i kulturutbytet och de livslånga minnen vi skapar på vägen. Skål för det, John. Låt oss fortsätta utforska, lära oss och växa genom våra resor, nära och långt. Absolut. Anna, låt oss omfamna världens underverk och fortsätta att berikas av våra erfarenheter. Lektion 9. Effektiv reseplanering. Anna, när det gäller resor har jag lärt mig att planering är nyckeln. Det är viktigt att kontrollera schemat och planera din rutt i förväg. Absolut, John. Att ha en genomtänkt resplan kan spara tid, pengar och onödig stress under din resa. Hur brukar du planera dina resor? Har du några strategier du kan dela med dig av? En av de första sakerna jag gör är att undersöka destinationen och göra en lista över attraktioner och aktiviteter som du måste se. Det är en bra utgångspunkt. Det hjälper till att ha en klar uppfattning om vad du vill uppleva och utforska. När jag väl har min lista prioriterar jag attraktionerna baserat på deras närhet och hur mycket tid jag har tillgänglig. Det är vettigt. Det är viktigt att vara realistisk och avsätta tillräckligt med tid för varje aktivitet eller sightseeingplats. Absolut. Det är bättre att njuta av några platser fullt ut än att rusa igenom många och inte helt uppskatta dem. Hur bestämmer du transportsättet för att ta dig runt under din resa? Det beror på destinationen, John. Ibland är kollektivtrafiken bekväm och kostnadseffektiv, medan i andra fall kan hyra en bil vara mer praktiskt. Jag förstår. Det är bra att ta hänsyn till faktorer som det lokala transportsystemet, tillgänglighet och avståndet mellan attraktioner. Definitivt. Genom att välja det lämpligaste transportsättet kan du göra din reseupplevelse smidigare och roligare. Har du några tips för att undvika långa köer och folkmassor vid populära turistattraktioner? En effektiv strategi är att besöka populära platser tidigt på morgonen eller senare på dagen när folkmassorna är tunnare. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det gör att du kan slå rusningen och få en lugnare upplevelse. Dessutom kan köp av biljetter online i förväg hjälpa dig att kringgå långa köer och spara tid. Det är ett bra tips. Det är alltid värt att kontrollera om attraktioner erbjuder onlinebiljetter eller skipteline-alternativ. Absolut. Lite för planering kan gå långt för att maximera din tid och minimera väntetiderna.
Vad sägs om matställen under dina resor? Hur bestämmer du vad du ska äta? Jag gillar att undersöka lokala rätter och populära restauranger i förväg. Att läsa recensioner och rekommendationer kan hjälpa mig att hitta autentiska och läckra ställen att äta. Det är en bra strategi. Att prova lokala rätter och uppleva den kulinariska kulturen på en plats är alltid en höjdpunkt på varje resa. Det är det definitivt, John. Mat är ett fönster in i kulturen och traditionerna på en destination. Har du några sista tips för effektiv reseplanering? Ett viktigt tips är att vara flexibel och ge utrymme för oväntade upptäckter eller förändringar i dina planer. Det är en utmärkt poäng. Ibland händer de mest minnesvärda upplevelserna när vi avviker från den ursprungliga planen. Exakt. Det är viktigt att ha en ram för din resa, men också att lämna utrymme för spontanitet och nya äventyr. Tja, Anna, dina insikter och tips har varit oerhört hjälpsamma. Jag kommer att se till att tillämpa dem på mina framtida resor. Jag är glad att höra det, John. Jag hoppas att dessa tips kommer att göra dina resor roligare och stressfria. Tack för att du delar med dig av din visdom, Anna. Här är effektiv reseplanering och oförglömliga äventyr. Skål för det, John. Må dina framtida resor fyllas med underbara upplevelser och omhuldade minnen. Absolut. Anna, låt oss omfamna glädjen att utforska nya platser och få ut det mesta av varje resa vi gör. Lektion 10. Förutse avkoppling. Anna, jag har känt mig ganska utmattad den senaste tiden. Inte mycket som händer. Se bara fram emot lite avkoppling. Vad sägs om dig? Jag kan relatera, John. Ibland behöver vi alla en paus för att ladda och förringra. Jag ser också fram emot lite stillestånd. Det är viktigt att prioritera egenvård och hitta sätt att varva ner. Hur brukar du slappna av och ladda, Anna? Ett av mina favoritsätt att slappna av är att läsa en bra bok. Det gör att jag kan fly till olika världar och glömma stressen i vardagen. Läsning är verkligen ett bra sätt att varva ner. Jag tycker att det är lugnande och det hjälper mig att flytta mitt fokus till något roligt. Absolut. Det är som att ta en mental semester utan att lämna bekvämligheten i ditt hem. Förutom att läsa, har du några andra aktiviteter för avkoppling? Jag tycker också om att öva yoga och meditation. De hjälper mig att hitta inre frid och ger en känsla av lugn till både mitt sinne och kropp. Det låter underbart. Att delta i medvetna aktiviteter kan verkligen hjälpa till att minska stress och främja det allmänna välbefinnandet. Definitivt. Det är viktigt att hitta aktiviteter som resonerar med dig och ger dig glädje och lugn. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Alla har olika sätt att hitta avkoppling, och det är viktigt att upptäcka vad som fungerar bäst för oss individuellt. Absolut, John. Det handlar om självmedvetenhet och att lyssna på vad vårt sinne och kropp behöver. Förutom individuell avkoppling, har du några tankar om att planera fritidsaktiviteter med vänner eller nära och kära? Att spendera kvalitetstid med nära och kära kan också vara otroligt avkopplande och förringrande. Det är en chans att ansluta och skapa varaktiga minnen.
Jag håller med. Oavsett om det är att gå en promenad tillsammans, ha en picknick eller helt enkelt njuta av varandras sällskap, lägger det till ett extra lager av glädje och avkoppling. Absolut, John. Sociala kontakter och meningsfulla relationer är viktiga för vårt övergripande välbefinnande. Tja, Anna. Jag hoppas att du har en avkopplande och föryngrande tid framöver. Ta chansen att ladda och göra saker som ger dig glädje. Tack, John. Jag önskar detsamma för dig. Må du hitta den avkoppling och lugn du söker. Här är kraften i avkoppling och egenvård. Låt oss omfamna möjligheten att varva ner och hitta balans i våra liv. Skål för det, John. Må vi alltid prioritera vårt välbefinnande och hitta stunder av lugn och avkoppling mitt i livets hektiska liv. Absolut. Anna. Låt oss göra egenvård och avkoppling till en prioritet, med vetskap om att det bidrar till vår övergripande lycka och uppfyllelse. Lektion 11. Kylning av degen. Anna, jag är sugen på att baka några kakor idag. Kylde du degen? Ja, jag kylde det i ett par timmar. Att kyla degen hjälper till att fästa den och låter smakerna utvecklas. Det är jättebra. Kyld deg ger vanligtvis kakor med bättre konsistens och förhindrar överdriven spridning under bakning. Absolut. Det hjälper också smakerna att smälta samman, vilket resulterar i en mer utsökt slutprodukt. Hur länge kyler du vanligtvis degen? Det beror på receptet, men vanligtvis kyler jag det minst en timme eller 2. Vissa recept kan kräva längre kyltider. Jag förstår. Så tålamod är nyckeln när det gäller att uppnå bästa resultat i bakning. Definitivt. John, bra saker kommer till dem som väntar, särskilt när det gäller bakning. Förutom kakor, finns det andra typer av deg som drar nytta av kylning? Ja, det finns många degar som drar nytta av kylning. Pajskorpor blir till exempel flagigare när degen kyls innan den rullas ut. Det är bra att veta. Att kyla degen verkar vara en vanlig teknik vid bakning för att uppnå optimala resultat. Absolut. Det är ett enkelt steg som kan göra stor skillnad i den totala kvaliteten på dina bakverk. Jag ser fram emot att smaka på kakorna. Kyld deg resulterar ofta i kakor med en seg men ändå öm konsistens. Jag är säker på att de kommer att bli läckra, John. Kyld deg hjälper kakor att behålla sin form och säkerställer en tillfredsställande bit. Jag uppskattar dina tips, Anna. Det är alltid bra att lära sig de små knep som kan höja våra bakfärdigheter. Jag är glad att jag kunde dela med mig av mina kunskaper, John. Bakning är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet och ge glädje till andra. Verkligen. Anna. Doften av nybakade varor och glädjen de ger är verkligen speciell. Bakning kan vara en form av egenvård och ett sätt att visa kärlek till dem omkring oss. Tja, Anna. Jag är tacksam för ditt råd om att kyla degen. Låt oss gå vidare och baka dessa kakor. Absolut, John. Låt oss njuta av processen och njuta av de söta belöningarna i vårt bakäventyr. Här är konsten att baka och magin som händer i köket. Må våra kakor visa sig vara läckra läckerheter.
Skål för det, John. Må våra bakade godsaker ge leenden och värme till våra hjärtan och de som tycker om dem. Absolut. Anna, låt oss omfamna glädjen att baka och skapa läckra minnen tillsammans. Lektion 12. Håll dig uppdaterad med branschtrender. Anna, jag har funderat på hur vi kan hålla jämna steg med branschtrender. Har du några förslag? Absolut, John. Ett bra sätt är att delta i konferenser relaterade till vårt område. De erbjuder värdefulla insikter och nätverksmöjligheter. Det är en bra idé, Anna. Konferenser samlar branschexperter och ger en plattform för att lära sig om den senaste utvecklingen. Verkligen. John, det är en möjlighet att få ny kunskap, upptäcka nya trender och få kontakt med likasinnade proffs. Förutom konferenser, finns det andra sätt vi kan hålla oss uppdaterade med branschtrender? Definitivt. Att läsa branschpublikationer, bloggar och nyhetsbrev är en annan effektiv metod. De ger regelbundna uppdateringar och analyser. Jag håller med. Det är viktigt att hålla sig informerad och vara medveten om de förändringar som sker i vår bransch. Absolut, John. Kontinuerligt lärande och att hålla oss uppdaterade med branschtrender hjälper oss att förbli konkurrenskraftiga och anpassningsbara. Har du några specifika resurser eller publikationer som du tycker är användbara? Ja, det finns flera välrenommerade branschtidningar och onlineplattformar som täcker de senaste trenderna och insikterna. Jag kan dela några rekommendationer med dig. Det skulle vara jättebra, Anna. Det är alltid bra att ha en sammanställd lista med resurser att hänvisa till. Jag ska se till att sammanställa en lista åt dig, John. Det kommer att innehålla en mängd olika källor för att tillgodose olika intressen och områden inom vår bransch. Jag uppskattar din insats, Anna. Att ha tillgång till tillförlitlig och uppdaterad information är avgörande för professionell tillväxt. Jag kunde inte hålla med mer, John. Det är viktigt att investera tid och ansträngning för att hålla sig informerad och utvecklas med vår bransch. Förutom att delta i konferenser och läsa, finns det några andra strategier vi kan använda? Att delta i onlineforum och samhällen relaterade till vår bransch kan också vara fördelaktigt. De ger en plattform för diskussion och kunskapsdelning. Det är en bra poäng, Anna. Att interagera med branschkollegor och utbyta idéer kan leda till värdefulla insikter och nya perspektiv. Absolut, John. Samarbete och nätverk spelar en viktig roll för att hålla kontakten och uppdaterad. Tja, Anna, jag är tacksam för dina förslag. Låt oss göra en medveten ansträngning för att hålla oss uppdaterade med branschtrender och fortsätta vår professionella utveckling. Definitivt. John, genom att hålla oss informerade och omfamna livslångt lärande kan vi trivas i våra karriärer och bidra meningsfullt till vår bransch. Här är strävan efter kunskap och åtagandet att ligga steget före branschtrender. Må vi alltid ligga i framkant när det gäller innovation och framsteg. Skål för det, John. Låt oss omfamna möjligheten att lära, växa och göra en positiv inverkan på våra professionella resor. Absolut. Anna, låt oss vara nyfikna, anpassningsbara och öppensinnade när vi navigerar i det ständigt föränderliga landskapet i vår bransch. Lektion 13.
Tidlig väderprognos. Har du kollat prognosen, Anna? Vad säger det om vädret idag? Enligt prognosen borde det vara klart hela dagen. Inga tecken på regn eller moln i sikte. Det är bra nyheter. Klart väder gör att vi kan planera utomhusaktiviteter utan avbrott. Absolut, John. Det är ett perfekt tillfälle att njuta av lite sol och frisk luft. Jag funderade på att gå en vandring. Klart väder skulle göra upplevelsen ännu roligare. Vandring låter underbart, John. Klar himmel ger hisnande vyer och en trevlig vandringsmiljö. Verkligen. Anna, det är fantastiskt hur vädret kan förbättra våra utomhusupplevelser. Absolut. Oavsett om det är vandring, picknick eller helt enkelt ta en promenad, ger klart väder en touch av magi till våra utomhusäventyr. Har du några andra planer för dagen, med tanke på den tydliga prognosen? Jag tänkte ta min yogamatta utanför och träna yoga i parken. Det klara vädret skulle skapa en lugn atmosfär. Låter som en fantastisk idé, Anna. Yoga i naturen kan vara otroligt föringrande och lugnande. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Kombinationen av frisk luft, naturliga omgivningar och en klar himmel kan förbättra förbindelsen mellan kropp och själ. Förutom utomhusaktiviteter tillåter klart väder oss också att göra lite trädgårdsarbete eller helt enkelt koppla av på vår bakgård. Absolut, John. Trädgårdsskötsel kan vara terapeutiskt och att ha en klar dag ger oss möjlighet att ta hand om våra växter och njuta av naturens skönhet. Det är fantastiskt hur vädret kan påverka vårt humör och de aktiviteter vi väljer att delta i. Verkligen. John. Vår koppling till naturen och elementen är djup, och klart väder ger oss en positiv och upplyftande upplevelse. Tja, Anna, jag är tacksam för den tydliga prognosen. Det öppnar upp en värld av möjligheter för oss att njuta av dagen till fullo. Absolut, John. Låt oss få ut det mesta av detta klara väder och skapa vackra minnen. Här är klar himmel och glädjen de ger. Må vi uppskatta naturens skönhet och utnyttja varje tillfälle att omfamna naturen. Skål för det, John. Låt oss fördjupa oss i underverk av klart väder och hitta lycka i de enklaste stunderna. Absolut. Anna, låt oss vårda gåvan av klart väder och njuta av friheten och lugnet det erbjuder oss. Lektion 14. Utforska lokala rätter. När jag reser älskar jag att uppleva det lokala köket. Det ger en unik smak till min resa. Vilken är den mest unika maträtten du har provat? Det finns så många läckra och unika rätter där ute, John. En som sticker ut är balut, en filippinsk delikatess. Det är ett befruktat ankaägg med ett delvis utvecklat embryo inuti. Det låter spännande, Anna. Det är fascinerande hur olika kulturer har sina egna distinkta rätter. Absolut, John. Att utforska det lokala köket gör att vi kan förstå och uppskatta de olika kulinariska traditionerna runt om i världen. Har du provat några andra unika rätter från olika länder?
Ja, jag har också provat haggning, en traditionell skotsk maträtt gjord av fårhjärta, lever och lungor, blandad med lök, kryddor och havre. Det är ganska äventyrligt, Anna. Det är fantastiskt hur vissa rätter kan vara så djupt rotade i ett lands kultur och historia. Verkligen. John. Mat har makten att berätta historier och koppla oss till en plats och dess människor. Finns det några andra unika rätter som du har stött på under dina kulinariska äventyr? En annan intressant maträtt jag försökte var escamoles, som är myrlarver skördade från rötterna av agaveväxter. Det anses vara en delikatess i Mexiko. Wow, det är definitivt något jag inte har hört talas om förut, Anna. Det är fascinerande hur lokala ingredienser och traditioner formar köket i en region. Absolut, John. Att utforska det lokala köket glädjer inte bara våra smaklökar utan fördjupar också vår förståelse för en kultursarv. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det är ett underbart sätt att fördjupa oss i den lokala livsstilen och traditionerna. Verkligen. John. Mat kan vara en port för att upptäcka hjärtat och själen på en plats. Tja, Anna. Jag är tacksam för din insikt i unika rätter från olika länder. Det har väckt min nyfikenhet ännu mer. Jag är glad att höra det, John. Att utforska det lokala köket är ett spännande och läckert sätt att omfamna vår världs rikedom. Här är glädjen av kulinarisk utforskning och smakerna som transporterar oss till olika hörn av världen. Må vi fortsätta njuta av och uppskatta mångfalden av lokala rätter. Skål för det, John. Låt oss ge oss ut på kulinariska äventyr, en tallrik i taget, och skapa oförglömliga gastronomiska minnen. Absolut, Anna. Låt oss vara öppna för nya smaker, texturer och aromer och låt det lokala köket vara vår guide till oförglömliga reseupplevelser. Lektion 15. Nästa resmål. Jag funderar på att åka på en resa nästa månad. Jag kan inte vänta med att utforska en ny plats. Vad sägs om dig, Anna? Jag älskar också att resa, John. Nästa månad funderar jag på att besöka en charmig kuststad. Den har stått på min bucketlist ett tag. Låter underbart, Anna. Kuststäder har en unik charm och erbjuder en avkopplande atmosfär. Någon speciell anledning till att du valde den destinationen? Jag har alltid dragits till det lugnande ljudet av vågor och skönheten i kustlandskap. Jag vill uppleva lugnet vid havet. Det låter otroligt lugnt, Anna. Det är fantastiskt hur olika destinationer erbjuder olika upplevelser och tilltalar våra individuella preferenser. Absolut, John. Att utforska nya platser vidgar våra horisonter och berikar vår förståelse av världen. Har du några specifika aktiviteter eller attraktioner i åtanke för din semester vid havet? Jag planerar att ta långa promenader längs stranden, njuta av färsk fisk och skaldjur och fånga fantastiska solnedgångar med min kamera. Det kommer att vara en perfekt blandning av avkoppling och utforskning. Det låter som en härlig resa, Anna. Jag hoppas att du har en minnesvärd tid att fånga skönheten i kuststaden. Tack, John. Jag ser verkligen fram emot det. Vad sägs om dig? Någon särskild destination du funderar på?
Jag lutar mig mot en bergig region. Anna. Jag älskar att vandra och vara omgiven av hisnande landskap. Det är ett bra sätt att återknyta kontakten med naturen. Det låter fantastiskt, John. Berg erbjuder en annan typ av skönhet och en känsla av äventyr. Finns det några specifika spår eller toppar du har i åtanke? Jag har hört talas om en utmanande stig som leder till en fantastisk bergstopp. Det är känt för sin panoramautsikt och känslan av prestation det ger. Det låter som en spännande upplevelse, John. Att vandra till en bergstopp och belönas med hisnande vyer är verkligen speciellt. Absolut. Anna. Känslan av att vara där uppe, omgiven av naturens storhet, är bortom ord. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Det är stunder som dessa som påminner oss om vår planets underverk. Väl, Anna, det verkar som om vi båda har spännande reseplaner för nästa månad. Må våra resor fyllas med upptäckter, glädje och oförglömliga upplevelser. Verkligen. John, låt oss omfamna spänningen i utforskning och skapa vackra minnen på de platser vi besöker. Här är förväntan på nya äventyr och spänningen att upptäcka okända skatter. Må våra resor antända vår nyfikenhet och lämna oss inspirerade. Skål för det, John. Låt oss ge oss ut på våra respektive resor med öppna hjärtan och öppna sinnen. Redo att omfamna resans magi. Absolut. Anna. Låt oss ta tillfället i akt att utforska, lära och växa när vi sätter foten på nya destinationer. Lektion 16. Flygplatsavgång. Jag är på Virgin Atlantic för mitt flyg. Känner du till portnumret, Anna? Låt mig kolla, John. Ja, ditt flyg avgår från gate 23. Glöm inte att kontrollera flygplatsskärmarna för uppdateringar i sista minuten. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Det är alltid bra att ha portnumret till hands för att säkerställa en smidig avgång. Absolut, John. Att känna till gatens nummer i förväg sparar tid och hjälper oss att navigera flygplatsen mer effektivt. Ska du resa idag också, Anna? Ja, jag flyger med ett annat flygbolag. Jag ska kolla mitt boardingkort för att se vilken grind jag behöver gå till. Det är alltid spännande att se olika flygbolag och passagerare samlas på flygplatsen. Det är som ett nav för olika resor. Jag håller med, John. Flygplatser har en livlig atmosfär med människor från alla samhällsskikt, var och en med sin egen destination och syfte. Det är det som gör resan så fascinerande. Det är en möjlighet att få kontakt med människor från olika kulturer och bakgrunder. Absolut, John. Det vidgar vårt perspektiv och påminner oss om vår världs storhet och mångfald. Jag tycker att processen att gå ombord på planet och starta är ganska spännande. Det är början på ett nytt äventyr. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Förväntan byggs upp när vi sätter oss i våra platser och förbereder oss för start. Och när vi väl är i luften får vi njuta av den fantastiska utsikten ovanifrån och känslan av att vara upphängd mellan två världar. Det är en unik upplevelse, verkligen. Att se världen från fågelperspektiv ger oss ett annat perspektiv på vår planet. Har du någonsin haft några minnesvärda upplevelser under dina flygningar,
Anna. Ja, jag minns en gång när flygvärdinnan överraskade mig med en liten födelsedagstårta under flygningen. Det gjorde resan extra speciell. Det är underbart, Anna. Det är hjärtvärmande när flygbolagen går en extra milen för att få passagerare att känna sig uppskattade och hyllade. Det är det verkligen, John. Dessa små gester kan göra stor skillnad och skapa varaktiga minnen. Tja, Anna. Det är bäst att jag tar mig till gate 23 nu. Tack igen för att du hjälpte mig med portnumret. Du är välkommen, John. Ha en fantastisk flygning och njut av din resa. God resa! Tack, Anna. Säkra resor till dig också, var din destination än är. Tills nästa gång. Lektion 17. Maximera produktiviteten. Jag har kämpat för att hålla koll på mina uppgifter den senaste tiden. Det finns så mycket att göra och jag vill få ut det mesta av mina dagar. Jag förstår, John. Det kan vara utmanande att hantera vårt ansvar och se till att vi använder vår tid effektivt. Exakt, Anna. Jag känner att det alltid finns distraktioner som drar mig bort från det jag behöver åstadkomma. En strategi som har fungerat för mig är att skapa en att göra-lista. Det hjälper mig att hålla ordning och prioritera mina uppgifter. Det är en bra idé, Anna. Jag ska ge det ett försök. Att ha en tydlig lista över saker att ta itu med kan ge en känsla av riktning och fokus. Absolut, John. Ett annat tips är att dela upp större uppgifter i mindre, mer hanterbara. Det gör att de känner sig mindre överväldigande. Jag kan se hur det skulle vara till hjälp. Det är lättare att hålla sig motiverad och spåra framsteg när uppgifterna är bitstora. Definitivt. John. Och glöm inte att tilldela specifika tidsluckor för varje uppgift. Det hjälper till att skapa ett strukturerat schema och förhindrar förhalning. Bra poäng, Anna. Jag underskattar ofta hur lång tid vissa uppgifter kommer att ta, och det kastar hela min dag. Att sätta realistiska tidsramar är avgörande. Absolut. Tidshantering är nyckeln till att maximera produktiviteten. Det är viktigt att vara uppmärksam på hur vi fördelar vår tid och undvika onödiga tidslösande aktiviteter. Du har rätt, Anna. Jag måste vara mer disciplinerad och undvika att fastna i distraktioner som sociala medier eller överdriven multitasking. Det är en vanlig utmaning, John. Att minimera distraktioner och hålla fokus kräver självdisciplin, men det är värt ansträngningen för ökad produktivitet. Jag kommer definitivt att arbeta med det. En annan sak jag har hört är fördelaktigt är att ta korta pauser mellan uppgifterna för att ladda och undvika utbrändhet. Det är ett bra förslag, John. Våra hjärnor behöver stunder av vila för att hålla sig skarpa och upprätthålla produktiviteten hela dagen. Absolut, Anna. Det handlar om att hitta rätt balans mellan arbete och vila. Kvalitetsavbrott kan faktiskt förbättra vår totala effektivitet. Jag kunde inte hålla med mer, John. Och låt oss inte glömma vikten av att ta hand om oss själva genom ordentlig sömn, näring och motion. Du har helt rätt, Anna. När vi prioriterar vårt välbefinnande har vi mer energi och fokus för att hantera våra uppgifter effektivt. Tja, John.
Här är bättre tidshantering, ökad produktivitet och få ut det mesta av våra dagar. Absolut. Anna, skål för det. Låt oss implementera dessa strategier och skapa en mer produktiv och uppfyllande daglig rutin. Lektion 18. Navigera på flygplatsen. Jag försöker hitta de tax-free-butikerna. Vet du var de finns, Anna? Ja, John. De ligger på andra våningen, strax efter säkerhetskontrollen. Det är till hjälp, Anna. Jag tycker alltid om att bläddra igenom tax-free-butikerna innan min flygresa. De har ett stort urval av produkter, från kosmetika och parfymer till elektronik och souvenirer. Jag ska se till att kolla in dem. Det är ett perfekt tillfälle att köpa några presenter till min familj och vänner. Absolut, John. Tullfri shopping gör att du kan få varor till ett mer överkomligt pris jämfört med vanliga butiker. Det är en bonus. Jag kan spara lite pengar samtidigt som jag får kvalitetsprodukter. Definitivt. Kom bara ihåg att kontrollera ersättningar och begränsningar för tullfria artiklar, särskilt om du reser internationellt. Jag tänker på det, Anna. Det är viktigt att följa tullbestämmelserna för att undvika problem. Exakt. Och på tal om andra våningen finns det också flera restauranger och kafé där. Det är bra att veta. Jag kanske tar en snabb bit innan min flygresa. Det är en bra idé, John. Att njuta av en måltid eller en kopp kaffe kan göra väntetiden trevligare. Absolut. Det är trevligt att sitta ner, koppla av och njuta av en utsökt måltid innan resan. Och om du har några specifika kostpreferenser eller begränsningar, se till att fråga om tillgängliga alternativ. Tack för påminnelsen, Anna. Jag kommer att se till att fråga om alla vegetariska eller glutenfria alternativ. Du är välkommen, John. Det är viktigt att ha en bekväm och trevlig upplevelse på flygplatsen. Definitivt. Flygplatser kan vara upptagna och överväldigande, men att veta var vi kan hitta de bekvämligheter vi behöver gör lättare. Det är sant, John. Att bekanta oss med flygplatsens layout och anläggningar i förväg kan spara tid och minska stress. Jag håller med, Anna. Det gör att vi kan navigera flygplatsen mer effektivt och fokusera på att njuta av vår resa. Absolut. Så kom ihåg att de tullfria butikerna och restaurangerna ligger på andra våningen, strax efter säkerhetskontrollen. Tack för informationen, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Det är alltid bra att vara välinformerad. Du är välkommen, John. Ha en fantastisk tid att utforska taxfree-butikerna och njut av din måltid. Säkra resor. Tack, Anna. Jag ska få ut det mesta av min flygplatsupplevelse. Tills nästa gång.